Hej! Den här filmen får ni hänga med till Vindelfjällen, Sveriges största naturreservat. Jag vandrar i 4 dagar i norra Storfjällen-massivet. Jag bestiger Västerbottens högsta berg, norra Syterfjället. Jag spanar på vattenfall och strövar över fjällheden. Så testar jag lite lätt utrustning också, hur den står pall för fjället, med lite delat resultat. Så att förhoppningsvis blir det både en fin tur och lite intressant tur. Häng med! Hej! Välkomna ut igen till Västerbotten, till svenska fjällen. Tillbaka äntligen den svenska fjällen. Jag kom på det att jag inte varit här på, och sen var i Sarek förra hösten. Så att det känns väldigt fint att vara tillbaka. Jag är i Vindelfjällen då, Sveriges största naturreservat och Europas näst största, sägs det. Jag kom till hemma av en tidigare idag eftermiddag. Så sprang jag faktiskt bort och tog gondolen upp på fjället. Sparade några höjdmeter. Lite fusk, men jag ska inte gå Kungsleden. Då vill man kanske gå hela. Men så jag går lite längs Kungsleden. Jag ska vara här några dagar. Jag ska testa en del lättviktsutrustning står sig i fjällmiljö. Bland annat mitt X-Mid-tält. Och så har jag en gås oplockad med Västerbottens högsta fjäll. Som ligger här borta. Som jag hade tänkt hoppas att jag ska kunna ta mig upp på. Om vädrets makter står mig bi. Men idag ska jag vandra in i Viterskalet. Den här dalgången som börjar här vid Hemavan. Jag ska sikta på att gå förbi, bara lite kort förbi Viterskalsstugan. STF Viterskalsstugan som ligger här 13 kilometer ungefär tror jag. Och sen slå läge. Bra utgångspunkt för att göra ett toppförsök om det är okej väder. Snällare in i skalet. Viterskalet. Trevligt. Det kommer regn också. Verkar inte bättre. Om det är regn kan man ju tycka jobbigt. Jag har en poncho jag ska testa. Jag har aldrig kört med en riktig poncho. Nu har jag skaffat en poncho. Sea to Summit Ultra Sill Nano Tire Poncho. Tror jag ska funka liksom gå över ryggsäcken också. Nu har den typ på mig. Ja, kolla. Ja, så det funkar. Ser vi Viterskalsstugan. Varit det en del folk som har gått i bägge riktningarna än så länge. Det är ju ofta så första dagsetappen från knytpunkter och civilisation att det blir lite mer folk. Sen är Kungsleden ganska populär i sin helhet. Men det ska bli så intressant att se om det man tar av lite nu i alla fall. Nu ska jag
Försöka tänka ut hur långt kvar det är till bron man passerar om man ska upp på det här lilla berget. Där kanske. Jag var här för 2 år sedan så hittade jag en magisk tältplats. En vattnadal som Tor kallar det för. Se om jag kan hitta tillbaka ungefär där. Här uppe tror jag var. Det var en fin tältplats. Vad gör man inte för fina tältplatser, va? Ja, på 3:e försöket hittade jag en plats som jag kände var okej. Som jag kunde ligga hyfsat rak på. Skammen som ger sig. Fick flytta ner lite. Jag ville bo på kullen här så att det är så fin utsikt och för att det inte är så mycket mygg där. Men fick jag flytta ner bredvid ån, bäcken. Men det blir fint också. Nu komma till rätta, komma i ordning lite grann och laga lite mat i högtid för. Det är riktigt gott. Hej hå, klockan är 5:30. Jättefint ställe blev det. Det var inte så mycket mygg, det var något knopp förut. Men nu behöver jag ett glas vin kan jag säga. Ja, det där jag ska testa men jag tror att jag kan ta med till Sarek. Det handlar inte bara om att klara av tuffa förhållanden utan också hur det känns att ha med sig på vandring och komma fram och sen sätta upp det jämfört med drygt 1 kilo tyngre unna, hillebärunna men som ändå kan sättas var som helst som är självstagande. Det är inte självstagande. Det är väldigt enkelt att sätta upp 4 pinnar och 2 stavar och sen sitter du upp. Sen sätta på stormlinor också. Det tänker jag inte ha nu för jag tror inte jag behöver. Men ja, en sån här nackdel är just att det är olika högt i tak på olika sidor. Sovdelen står diagonalt. Och jag vill gärna sova på diagonalen och ha så mycket rum som möjligt både för fötterna och ansiktet. Och det var lite svårt att se innan jag sätter upp det vilket håll som är valt så där. Sen så se vad som är platt och så kan man inte flytta runt. Och... Ja, nej, men man ska inte gnälla så mycket. Jag tror inte jag inte äter så mycket heller. Då blir man ju lite trött när man tar så mycket energi. Så att jag har spritkök med på den här turen igen. Spork. Sked faktiskt på den. Jag har lättvikts spritköket som jag hade på Gotland. Så att lite chicken masala. Det tror jag blir jättegott och bra. Klockan är 10:10. Solen går ner snart så att jag går ner vid 10 eller några minuter över 10 så att det blir väl lite chicken masala. Sen knyta sig. Klippa in i tältet då. Då. Klockan är 10:10. Då är det okej att ta lite middag. Sen ska man hoppa där lunch. Gott. Berget där bakom. Norra Sytertoppen. Och det jag tänkte försöka ta mig upp på imorgon om vädret vill. Det är Västerbottens högsta berg. 1768 meter över havet. Utsikten ska vara jättefin. Glaciärer, stup. Allt som man förväntar sig av ett högalpint område. Så att, det ska inte vara någon jättekomplicerad bestigning. Vandring upp. Men det är klart att det är några
100 höjdmeter. Jag tänkte släppa med mig alla grejer för att jag, om det går, skulle jag vilja gå ner vidare in i bergen och runt och komma ner vid Syterstugan. Andra STF-stugan. Morgon. Temperaturmässigt behaglig natt. Lite stökt, gled runt lite. Hamnar lite ner i ett hörn här. Pulla upp. Lägg underlaget. Ja. Jag sov inte rätt bra nu. Gott. Starkt. Står jag och tittar lite nu. Dimma uppe på norra Storfjället. Eller dimma, det är låga moln. Men det tar väl ett par timmar upp. Det är 5 kilometer till toppen, så det tar väl 2-3 timmar kanske. Det är jättesvårt att bedöma. Jag är alldeles för sällan uppe på höga toppar. Ja, riva tältet och knata upp det. Ja, det är lite brant bitvis, men fint. Planar av lite. Men nej, det gjorde det inte alls. Backar vi. Ja, alltså lite vatten på toppen också då. Knappast något man kan lita på. Drygt 1,5 kilometer kvar till toppen nu. Kilometern på mitten där gick väldigt långsamt. Om det är 5 kilometer upp så. Men nu börjar det plana lite. Jättefin utsikt. Nu tappar vi den lite. Ja. Men jag tror att det ska plana ännu mer här. Sen är en liten dal, toppdal eller vad ska jag säga. Sen upp till själva norra Sytertoppen på där, andra sidan. Ser man toppen på andra sidan här. Här kommer en gryta så. Så det ska ner en liten dal eller gryta. Sen kommer toppen. Det är moln på toppen just nu. Men jag drar bort. Vi får se.
fram till toppstugan här. Så jag kan gå in och titta lite om den är ockuperat. Ja, fint. Jag har kommit till toppstugan in till Norra Sytertoppen. Nödlåda. Radsort. Ja, tjusigt. Jag ska ju stänga alltid dörren om jag skräp. Ja, fint. Men jag ska upp på toppen. Och det är så pass fint väder att jag nu äter lunch ute. Men ett bra alternativ. 500 meter från toppen ungefär. Om det är sämre väder. Så toppstugan så blev det för stigningen. Jag ska förbi någon karv och sen upp. Sista lilla rycket upp på. Om jag läser kartan rätt på toppen. Jag tror toppen kommer. Jag ser något rösa därifrån. Lite glaciärview också. Det är snyggt. Sista stapplande stegen upp på toppen. Och då drar molnen in naturligtvis. Det är typiskt. Jag tror att jag gör så att jag klär på mig lite och lagar lite lunch här uppe och hoppas att det kommer lite glimtar mellan molnen så man får se lite utsikt. Ja, på toppen då. Det är brant här, man ser det. Man får inte samma känsla riktigt när det är bara ett molnhav nedanför. Men det är mäktigt på sitt sätt. Det ska vara ett mäktigt stup här. Vi ser om du tittar fram. Det finns vad som ser ut en lite skyddad plats här. Så man kan laga lite lunch där kanske. Wow! Nu tog molnen bort helt plötsligt så tittade det fram landskapet nedanför. Riktigt mäktigt. Grymt fint. Oh, wow! Ja, jag snackar om sådana här runt moment. All the pain under the skin, I had fainted. And they carried me, they cleared the way to my heart. Thank you. Ja, det är gott med lite varm mat. Det känner att man är lite svalare här uppe. Höjden på berget. Jag klär på mig lite mer också såklart. Kanske ska ta få dunjackan. Jag vill inte gå ner för tidigt här så. Det är mäktig känsla att komma upp. Det var helt molnigt och inbäddat. Man såg inte stupet alls och så. Bara svepa undan ett draperi så blottlade sig hela den här enorma utsikten. Verkligen med frisikt. Mil efter mil av vildmark åt alla håll. Vilket häftigt ställe att få överblick över vissa övertidande delar i alla fall av det här massiva naturreservatet. Jag ser Tärnasjöarna till exempel, arkipelagen här nere. Kungsleden går på kanten av. Och över ett
pärlband av broar. Stötta med kartan så jag tittar lite vad jag har i vilken riktning. Jag är på väg ner nu, norra Sytertoppen. Jag ska försöka mig på att ta en annan väg nu än när jag kom upp från Syterskalet. Nu ska jag gå ner mot, det är inte bara Syterskyttstugan va? STFs nästa stuga på Kungsleden. Och gå över ett annat berg som man såg uppifrån norra Sytertoppen. Mellan norra Syterglaciären och den glaciären man ser från toppen av berget så fint. Och sen så tar mig ner för bergen mot Syterstugan. Se om jag kommer ända fram. Det känns inte helt nödvändigt för min planering. Men det beror lite på om jag hittar lägerplats för det. Men först. Ner här, det är stenigt. Jag kan varmt rekommendera stavar för den här typen av vandringsklättring. Eller vad man ska kalla det. Ja. Kommer väder. På väg ner här. Det här blandat regn tror jag. Eller haga. Jag är på väg upp på andra sidan dalen. Nästa berg. Tycker att det klarnar lite men fortfarande så vräker det. Hej då! Fantastisk utsikt bort mot Tärnasjö. Jag börjar faktiskt torka upp lite också efter det där regnvädret. Och hade det inte varit för de blöta stenarna som finns här där som små fällor så hade det gått ännu snabbare. Det är så vackert här. Storslaget. Ja, väldigt, väldigt fint. Och den här vägen jag gick nu på baksidan av Muottijoki. Ja. Det, som jag misstänkte var betydligt mindre folk här. Den andra vägen upp kommer ju från Kungsleden och är lite mer lättillgänglig från Hemavan. Så att nu när jag går ner mot Syterstugan så jag tror jag såg någon som gick en bit framför mig men jag har inte sett någon bakom mig. Det börjar kurra lite i magen igen då. Klockan är 20:07 så det kanske inte är så konstigt. Vad blir det ikväll då? Det blir lax. Gott.
Jag är ingen jättestor fiskätare, men på tur tycker jag det är himla gott ibland. Alltså. Kanske är några näringsämnen man behöver eller sådär. Sådär, ja, det här kommer bli riktigt gott tror jag. Oj, nej, varmt. Ja, vad gott. Lite molnigare idag. Lite blåsiga. Kolla väderleksprognosen här för uppkopplingen om jag får det. Blåser lite mer. Och det är intressant. Jag har inte testat det här tältet så mycket när det blåser. Då drar ner lite så här. Det är lite mindre. Kan ju jobba med linor va, för att få ut det. Men ja. Också något att ta in. Det var en del kondens vid fötterna är fortfarande lite blött faktiskt. Nu kan man ju lägga jackan på sådär, men ja, det talar väl emot det här som ett sorgtält kanske i alla fall. För mig, för min del. Jag tänkte jag skulle testa. Funkar det att laga lite frukost för framförallt inomhus, på läsidan. Vinden ligger på där. Ligger taket ner på läsidan här. Borde det väl gå, tänker jag. Jag ska värma lite vatten. Så där, då är jag under förflyttning igen. Går över jättefin fjällhed här. På väg ner mot Syterstugan. Det är ungefär 3 kilometer på fågelvägen i alla fall. Och jag tog en lite lugn morgon idag. Slickade såren efter gårdagens toppbestigning, tejpade fötterna dit och tvättade mig lite och sådär. Så halvdag nästan blev det väl vila. Nu är planen att passera Syterstugan och sen gå in i skalet igen. Så att det blir som en liten rundtur runt slash snett över Norra Storfjället. Norra Syterfjället heter det.
Och sen så att fin liten rundtur tror jag. Härliga vyer. Växlande molnigt. Det svalare på morgonen men nu snart dags att skifta till t-shirt igen tror jag. Behaglig färd ner för fjällheden mot Syterstugan. Nu ser man Syterstugan tydligare och tydligare. Man har sett den ett tag. Lite videsnår då. Som kan vara förrädiska när man inte tittar på vad man sätter fötterna. Ja, men nu ser man Syterstugan här och Svenska turistföreningens flagga. Vitblågula flagga. Flammar stolt från flaggstången. En av STFs vackraste fjällstugor. Skriver bland annat Klas Grundsten i sin bok Vandra på Kungsleden. Ja, riktigt fina. Med Tärnsjön i bakgrunden och i foten av norra Storfjället. Då ska jag vända upp igen mot Viterskalet via Olsaxeln. Får se, jag studsade runt alldeles före bron över till Syterstugan. Så upp, börjar klättra igen. 7-Olsaxeln, den här lilla kullenhöjden som ligger före man går in i Viterskalet. Så nu är jag på Kungsleden igen. Ja, ännu en magnifik lunchutsikt över dalen som sträcker sig, dalen och våtmarken, Tärnsjön, mot Vajisaby och Hemavanhållet. Jättefint att se skogen där nere. Det är en liten trevlig bäck ungefär 1 kilometer upp från Syterstugan. Det blir lite klättring nu, tillbaka upp i Viterskalet. Ja, ska se hur det här smakar då. Ost och pasta, lite grönsaker. Ser gott ut. Svamp också. Ja. Jag närmar mig Syterskalets entréer. Man förstår verkligen att det har kallats Lilla Sarek där. Det är en maffig dalgång. Härliga toppar. Fint. Kul nog också att ha varit uppe på den högsta av dem. Jag ser toppen här uppe i dimman. Eller i molnen. Men nu blir det genom dalen. Det är lite Sound of Music-känsla här längs fjälleden. Då svänger vi in i skalet på riktigt, Viterskalet. Viterskalsstugan 8, hemma 20. Trevligt. Gå in mellan bergen i dalen. Den här Viterskalet-dalen då som skär stora norra Storfjällsmassivet mitt i tur. Då inne i skalet mellan norra Sytertoppen och södra Sytertoppen. Här var alldeles vindstilla och sommarvarmt. Svidat om till t-shirt. Och nu kommer jag snart fram till den lilla raststugan som ligger lite grann mitt emellan Syterstugan och Syterskalsstugan. Så här rastskydd heter det.
Ja, jag har monterat stormlinor. Hjälper lite provisoriskt för att sätta på såna här som man kan spänna. Sen bara testa lite. Försök dra och ändra lite för att sitta rakt. Jag tror att det behövs, tror jag, i natt. Sådär. Testa lite hur det funkar. Se hur man kan få för studs på det. Och dags för sista middagen på fjället. Det blir thaikyckling med ris och grönsaker. Riktigt gott. Favorit faktiskt. Står här, Nordic food favorite. Men ja, den här gillar jag. Det är gott. Jag har lite salt. Jag tar med salt. Ja. Sista kvällen på fjället då. För den här gången. Det blev inte så jättemånga. Jag har varit ute i 4 dagar. Bara 2 var heldagar. Men det är fantastiskt att man kan komma ut på en sån här fin tur på just 4 dagar och få så mycket upplevelser. Jättehärligt när man ibland inte kan få ihop så mycket annat. Och en jättefin liten rundtur fick jag till också. Vilket är lite trevligt just när man ska försöka. Det är inte alltid så lätt i fjällen att pussla ihop något lite kortare om man vill ändå sträcka på benen och vill att det ska hänga ihop lite. Fantastisk fin topptur upp på Norra Syterfjället, Norra Sytertoppen. Tur med vädret där uppe är jättetrevligt, uppskattat. Det är verkligen ett jättefint område, Norra Syterfjället, eller Norra Storfjället som massivet heter. Det är den enda delen av naturreservatet här som har de här alpina beståndsdelarna med glaciärer och riktigt höga toppar och sådär. Jag förstår att Tor Abrahamsson i sin bok om Vindelfjällen kallar det för ett Sareki i miniatyr. Förutom att få uppleva fjällen igen, vilket var fantastiskt, så hade jag en plan var att testa lite lättviktsutrustning. Testa några av de grejerna i fjällmiljö som jag inte har hunnit testa i fjällmiljö. En sån var min Hyperlight HMG Unbound 55 nya ryggsäck. Jag har en Windrider från samma märke tidigare. Fungerar alldeles utmärkt. Så att om den får följa med på lite längre tur eller inte, det beror lite på hur mycket utrustning jag behöver om jag får plats på 55 liter. Den har lite annan ficka sådär än Windrider, men den fungerar alldeles utmärkt. Den väger 900 gram. Men ryggsäcken var liksom ett stort steg för mig när jag gick från min Lundags på som är jättebra och trevlig, men ja, den väger 3,3 kilo. Jag använder den fortfarande ibland vintern och sådär, men den här väger 900 gram, så det är klart att det är en ganska stor besparing där på ett enkelt bräde. Sen var det mitt kära nya tält då, Durston X-Mid 2 Pro Plus som det heter. Det här väger i någon form basutförande med 6 tältpinnar tror jag, så väger det 700 gram, så det är ju galet lätt. Sen tillkommer massa till upp till vandringsstavar. Men de har jag ändå med mig på den här typen av turer ofta, så att det är egentligen, ja, de är ändå med. Jämförde man det med mitt första tält som jag hade med mig på när jag började ensamvandra för några år sedan. Mitt Hilleberg Allak började med, då vägde det 3,3 kilo ungefär. Jämförde med det med mitt Unna, så väger Unna 2,2 ungefär med att så att det är klart att det är en besparing, en rejäl besparing. Samtidigt med min kunskapsnivå så har det krävt lite väl mycket extra arbete att liksom hitta rätt plats för att få upp det på rätt plats. Jag har blivit lite bortskämd av att bo i självstagande tält bland annat. Och det här med enkelvävstält, det ska lite grann vara rätt väder för att jag ska våga på det. I alla fall när jag med mina 198 cm, så att jag tror det här skulle kännas lite större. Det gör det inte. Alltså jag med sluttande krav, det är en smart konstruktion och allt sånt där, men jag känner ändå att jag är lite liksom intryckt sådär. Och
då blir det problematiskt när man bara har enkelväv tycker jag. Alltså enkelduk. Jag märkte det i morse att mina fotändan på sovsäcken var rätt blöt. Sen hann det torka och man kan lägga skaljackan på för att motverka det där. Men det är klart, nu när jag ska upp i början av september i Sarek, då är marginalerna lite mindre. Så att den professionella Xmid-användaren kanske tycker att det känns helt okej att jag är lite fånig. Men jag tror att mitt unna kommer att få hänga med i år igen. I alla fall tills jag blir lite bättre på det här, om jag behåller det. Jag hade mitt kök med mig också i mitt nya favoritspritkök. Men jag fick tips om efter att jag hade gjort en film om kök. Tack så jättemycket för det tipset. För det här har blivit verkligen en favorit. Det är X-Boil FS 90-100 euro. Ja, ultralätt. Köpt från Fjällsport. Det väger ungefär 45 kilo. Den här lilla jättesmart konstruktion. Och lägger man på kärl och lock med 2 deciliter sprit så 350 gram ungefär. Så att, och sen tycker jag att det är väldigt trevligt också. Jag hade med mig en sån här poncho och testade också. Det var väl inte kärlek vid första ögonkastet. Det är möjligt att jag behöver träna lite mer där också. Jag fortsätter söka efter fungerande regnplagg. Jag har testat 2 dyra skaljackor nu som jag tycker står inte ball för rejäla skurar. Jag vet inte riktigt vad, om jag ska gå till galon eller vad jag ska göra. Men sen utöver då kanske ryggsäck och tält så där man ska titta bulken på vad man sparar vikt på. Det som jag sparar mest på kanske efter de här stora prylarna, det är ju det jag inte tar med mig. Att när man börjar väga in saker och liksom tävla med sig själv och få ner vikten så kommer man på att man släpar en hel del som man inte riktigt kanske har användning för. I fallattgrejer. Och det kan vara bra och viktigt om det är tryckförband och utrustning för att laga saker som går sönder och sådär. Eller saker som håller en levande om man ramlar in i en snöstorm. Hej! Nu är det svag i september! Varma kläder och dry bags och sådär. Men jag behöver kanske inte alltid en extra t-shirt. Jag behöver inte fullt så många strumpor att byta om med som jag brukar. Ska jag ut en sommarvandring som den här så där det förväntas bli som minst 10 grader så behöver jag faktiskt inte underställ så det har jag inte med mig. Så att genom att skära ner där har jag kommit ner till att så att på en sån här tur kanske jag brukade med mig från början över 20 kilo. Sen har väl det gått ner en del men den här packningen låg på runt 10. Ja, nej men så att fantastiskt fin och trevlig tur igen. Härligt att vara tillbaka i svenska fjällen och Västerbotten. Underbart område här. Borde vara mer i Vindelfjällen faktiskt. Jag gjorde en liten kvällsexkursion på fjällsidan här. Jag såg några vattenfall som såg lite häftigt ut. Det var de också när de kom närmare. Det är liksom i bredd ett par stycken. 3 ner, 4, 5 som hoppar i flera terrasser. Riktigt fint. Fältet är nere vid sjön där. Långt ner. Något ska man hitta på kvällen. Ser det in bra bilder. Häftig liten kvällsutflykt till de lokala vattenfallen. Men går solen snart ner på riktigt också. Den går ju ner bakom fjällkanten först, fjällsidan.
Och sen så går det ner bakom horisonten och då det blir mörkt. Även om det inte blir jättemörkt så här högt upp. Men häftiga färger bakom berget också. Men nu ska jag leta mig ner. En bit. Där nere vid sjön har tältet. Bara ett stenkast från stranden. Ja, dags att krypa ner. God morgon från Mitterskalet. Sista morgonen på fjället. Så jag ska vi defilera in till Hemavan. Det har varit en sådär natt. Halkar runt på det här golvet. Glider in i väggen så vaknar jag spräcker dragkedjan sönder. Så att tyckte inte jag tog jättemycket, men det gjorde jag väl då. Det är rätt smäckert det här, så att det var ju väldigt tur att det här inte var någonstans mitt i Sark och att det var senhöstväder. Så att det avgör väl slutgiltigt saken att det här inte är tältet som får följa med på någon Sarktur i år. Dragkedjan som gick sönder då. Sitter vi någonstans. Jag har 9 tält tror jag. Och det här är första gången någonsin jag pajar dragkedjan på något av dem. Så att ja, det kanske inte är helt rätt för mig då att ha ett så smäckert tält. Ja, ett hyfsat, ett annat smäckert om man jämför. Liksom side by side sådär, tvåmanna. Mitt Big Agnes Coppersburg HV är väl lång 2 också. Det är också 2-manstält. Det väger ju, jag jagar man gram så väger det betydligt mer. Jag tror det väger 1,2, men då är det inklusive tältpinnar. Räknar man bort dem, då är det inte jättemånga 100 gram ändå. Och då ska jag säga att utrymmet i det är ju väldigt mycket bättre. Tycker jag, för mig som är nästan 2 meter i alla fall. Andra kanske tycker att det här funkar alldeles utmärkt, men det har jag bott 2 personer i. Det här skulle jag inte bo 2 personer i. Tillsammans med en person med mig i alla fall. Sen 2 vanliga personer, absolut. Det här, jag har inte jättemånga tältnätter det här. Det här att det går sönder efter liksom mindre än 10 tältnätter är också sist. Ja, nej, men lite smörgåskaffe på det här då. Ser Syterstugan. Rasande fart. Civilisationen. Ja, nej men det har klampat i sten upp och ner för berg, så här sista biten in mot Hemavan så är Kungsredan rätt. Ja, nu på väg ner för skidbacken.
eller ja, kanten då, här går Kungsleden. Ser Hemavan där nere. Nu tar jag sikte på en burgare på Fjälls Kitchen, tänkte jag. Så att det är dags att tacka för den här turen. Kul att ni ville hänga med. Har några riktigt spännande äventyr på gång, så om ni inte prenumererar på kanalen redan så gör gärna det så att ni inte missar dem. Och ha det så bra till nästa gång, så ses vi. Hej då!